sist var för några månader sedan och gången innan dess, längre tillbaka än så. De tidigaste försöken har blivit förträngt i något psykologiskt tillstånd som kallas trauma. M. Min blodkusin genom min hjärtas syster. Jag önskar att tiden kunde spolas tillbaka. Att jag kunde täcka dina öron, att jag kunde täcka dina ögon. Att jag kunde ta din plats på moden. Resa sig och förklara det. Den här låten ska spelas på min begravning. Kasta över mig din börda, syster. Kanske inte redo att bära djupet av din svärta. Men jag skulle göra det ändå. Om du fick din låt tillbaka.